Hallå mormor Agda. Hej Mia, hur mår du mitt barnbarn? Ska du prata med mig den här gången eller ska du kolla på Facebook eller vad det heter? Om det inte är din telefon så är det den här platta eller någon annan teknisk pryl du kommer med. Har du check? Självklart, jag har bakat bullar. Du kan gärna äta de här och det som du inte äter upp kan du ta med dig. Jag äter inget socker, alltså. Det är fullt med kalorier. Har du inga japanska alger eller indisk smak till? Måste se snygg ut i balen. Nej, tyvärr. Men jag har vanligt te och smörgås. Whatever. Varsågod hjärtat, inget socker i den. Ja tack liksom. Var försiktig med boken, koppen är brännhet. Ja men chilla. Hur går det i skolan? Det var länge sedan jag gick där vet du. Du skulle inte tro Gud, mig. Gud vilken rolig klipp. Alltså vad coolt. Det måste jag visa för mina vänner. Nu räcker det. Ge mig den där. Varför kommer du hit överhuvudtaget om du bara vill titta på den där mobilen istället för att prata med mig? Vad fan gör du? Det är det senaste iPhone. Jag har allt där i för fan. Vad hade du gjort under mina dagar när det inte fanns sådana apparater? Jag hade rymt från denna jord. Nej, vad hände? Vad är detta? Flytta på dig, jänta. Är det mobilen? Mamma? Var är vi? Min kära Mia, är det du? Du låter annorlunda. Jag tror vi är i det förflutna. Va? Nej, sånt händer bara på filmer. Jo då, här är gamla Rikshyttan. Den är ju fullt fungerande. Det var motorväg innan man byggde E4. Hur kan detta ha skett? Jag vill hem. Jag måste uppdatera min start på fejan. Agda, vad gör du här ute? Borde du inte hjälpa far din med boskapen? Men herregud, det är ju gamlebonen Petter. Kom igen, pras med dig innan far din blir orolig. Varför kallade han mig Agda? Varför märkte han inte dig? Vad har hänt? Jag vill inte vara här. Jag vill hem till min iPad. Sluta nu, jag vet inte vad som har hänt, men jag tror att du ser ut som mig i mina unga dagar. Vad märkligt, jag tror att det endast du kan se mig. Detta är ju helt sjukt alltså. Kom nu Tös, vi går till familjens bondgård. Den ligger inte långt bort. Rengör ordentligt dina skor. Mor har säkert skurit rent golvet från all smuts. Äntligen är du hemma. Det tog så lång tid. Du skulle ju bara hämta lite ved till elden. Du kanske vill ha stryk, Jänta, va? Hur många gånger har vi inte sagt åt dig att inte låta dig? Du får inte hota mig med stryk. Jag ringer polisen så du blir inburad. Mia! Du säger inte så. Du visar respekt och hänsyn för de äldre. Förlåt, gammelmorfar. Eller jag menar, pappa. Jag går ut och hämtar ved då.
Vad är det här som händer? Det är Greta och August, mina föräldrar. Det var så vi hade det när jag var ung. Man fick slå sina barn och de skulle arbeta på gården. Snabba på nu och gör som de säger. Hur länge ska vi vara här? Jag vet inte. Jag tror att du får lösa det själv, Mia. Mamma, nej. Försvinn inte. Men lilla jänta, nu får du komma upp och hjälpa mig med maten. Vad ska jag göra? Men kära Agda, du vet ju alla redan. Hämta mjölken och börja koka gröten nu. Var är kylen? Kylen, vad menar du? Det var inget. Var är mjölken? Du vet ju redan vad hinken är. Hinken? Moo. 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 Hallå mina damer. Maten är färdig. Kom och ät nu innan det kallnar. Men han kan ju värma dig i mikron annars. Mikron? Vad är det för på ditt håll egentligen? Jag menar, ursäkta mig då. Ska vi äta? Gode Gud välsigna maten i Jesu namn. Amen. Men ät försiktigt, kära barn. Vilka är de? Men kära någon, har du glömt dina syskon? Ja, du var rätt liten. Han till vänster var din bror Johan. Kräftan tog honom när han var vid din ålder. Kräfta? Det är någon sjukdom som man dör av. Jag tror ni menar cancer. Va? Nu får det vara någon påhittad ord från dig. Din syster Elin flyttade till Amerika för 8 år sedan och din andra bror Wilhelm åkte in i lumpen. Bebisen då? Är det jag? Ja, jag håller dig. Fadern håller din vackra syster. Just det, din syster Astrid. Hon dog i barnsängen. Det var tyfus som tog hennes liv. Stackars mormor. Hon hade det kämpigt när hon var liten. Nu räcker det med vimod. Ni har slitit väl mina töser. Nu ska jag dra kul. Kom kära barn och dansa. Nej, det är ju pinsamt. Pinsamt? Vad är det för ord du använder? Jösses, ser man på dig tror man ju att änglar faller från himlen, lika lätt som pannkakor i min mage. Jag har sett honom någonstans, hemma hos mormor på Östrabo. Vad heter du? Mitt namn är Agda. Vad heter du själv, gosse? Mitt namn är Jens. Starkare kar hittar du inte i hela Sveariket. Jösses, det är ju morfar Jens. Nu minns jag. Mormor har en bild på honom. Han flöttar ju med mig. Ök. Om du inte har något för dig ikväll kan vi träffas ute vid Åbron. Det ska vara fint där på kvällen. Vad säger du? Agda, ta dig hit nu. Far min ropar på mig. Vad säger du om ikväll? Nej, jag mår inte bra. Men tack ändå. Vad är det far? Inget. Jag vet att du ska umgås med den krabaten. Han är inget mer än en fattighus. Han arbetar ute vid järnvägen. Kom till mig för extra jobb. Jag tror inte att jag har råd med honom. Hallå där, August. Hur står det till? Inte så bra. Vi lyckas inte så väl med grödan i år. Hur går det själv, Gustav? Vi ser det inte lika ofta ute som i sommar, kära granne. Ja,
Det har varit lite trassel i hushållet. Jäntan min strulade runt med en av gossarna från Skästgivare i gården. Lämnade henne ställd. Vi blev tvungna att kontakta en änglabakerska. En fruktansvärd period för familjen nu. Ställd? Änglamakerska? Vad pratar ni om? Avbryt inte karn, jänta. Se så in med dig och hjälp modin. Mor, vad betyder ställd? Herregud, flicka. Säg inte att du är med barn. Nej, nej, gud. Bara undra vad det betyder. Skräm inte så. Mitt hjärta fastnar nästan i stupen. Jag undrade eftersom far Gustav pratade om ställd och änglamakerskan. Änglamakerskan är ingen bra lilla tes. Familjen som har oönskade småttingar kommer med dem till denna person. Hon gör att småttingar försvinner helt från denna jord. Du får lova mig att aldrig ta med dina barn till en sådan. Jag lovar. Hjälp! August har fallit ner. Din far frågade efter dig, min vackra flicka. Hur är det, far? Åh, du ska se att det blir bättre. Det går snart över. Min vackra flicka, jag är verkligen stolt över dig. Det var en stund som du var lite korkad, men du är verkligen en kämpe. Du får vara stark och hjälpa din mor. Det kommer att vara svårt för er nu. Men jag vet att ni klarar av det. Jag älskar er båda två. Jag älskar er med fina lilla tös. Agda, kan du slänga in lite mer ved? Jag tror att elden håller på att slockna. Allt kommer att ordna sig. Jag älskar dig. Vad hände? Du somnade mitt i när jag pratar. Det är verkligen inte snällt. Jaha, där ser man. Sova och sen rätt in i mobilen. Det var ju trevligt. Var det en dröm? Förstördes inte mobilen? Förlåt, mormor. Jag har varit dum mot dig. Och inte förstått att familjen är viktig. Ja, visst förlåter jag dig, Mia. Kom nu, mormor. Så dansa. Han svarar att inna demon i tro. På storfabriken i Värnamo. En afton gick han till Gröna Lunden att promenera i aftonsunden. Och liksom solen lät vi ro till Appladalen i Värnamo. På vägen mötte han vackra flicka som kärleksfullt upp på honom blick. Ja, och lyft på hatten och så. Det blir inte bra. Åh, jag pratar så här. Agda!